Peter Mangs sitter mitt emot mig och vi har börjat prata om politik här. Vi talade om dina förebilder och vi talade om Breivik. Du tyckte att han gjorde ett uppror. Är det ett uppror att skjuta en väldig massa barn? Jag är inte insatt i vad han har gjort, för jag har nekat tv, radio och dagstidningar. Så att jag är väldigt illa insatt vem han är. Men jag vet i stort vem han är. Det finns inga andra sätt. Om man nu frångår demokratin så finns det få sätt att... Som du vet, människan har våldet i sig. Det blir våld med jämna mellanrum. Människan inte längre håller med. Men du, har du själv försökt påverka någonting i samhället? Du säger att det går inte att påverka någonting. Min adress. Jag tog ett stort lån på en lägenhet. Så jag kunde flytta ifrån de som inte kunde bete sig. Och på tal om de här adresserna som jag har kartlagt. Jag ville se, som jag sa tidigare, var bor dessa förespråkare för mångkulturen och var bor de? I huvudsak information så här. Då skulle du ha informationen till då? Ingenting. Kunskap. Fast du använde informationen om några av dina offer då? I Malmö, ja. Men inte i ditt fall. Jag skulle bara säga... Jag har vaga minnesbilder av var de olika personerna bor. Leif Pagotsky, nej inte Pagotsky, utan Saneki och den här Ulf, gärningsmannaprofil Ulf, jag glömmer alltid hans efternamn, och typ på Leif G.W. Persson och så vidare. Jag ville bara se, det var information. Du, har du röstat någon gång? Ja. Yeah. Vad röstade du på då? Jag tror det var Sverigedemokraterna i kommun och Nationaldemokraterna i riksdag. Vad ska du rösta på nästa år? Ingenting. Varför inte det? För att, som jag sa, jag är inte delaktig. Återigen till Declaration of Independence. Thomas Jefferson föddes engelsman, han dog som amerikan. Jag föddes svensk, men jag väljer att inte definiera mig som det. Hur definierar du dig? Ingen behov för en definition. Just. De har en annan bild. Buddha föddes ju som prins. Skulle bli kung i Sakya-släkten över deras rike. Men han valde att äga två saker. En munkrock och en tigarskål. Är det den linjen du är inne på nu alltså? Nu, ja. Mm. Och det var det som var efter 20 år på... Ja, på arbetsmarknaden, eller i försöket tar man in på arbetsmarknaden, så tycker jag att detta är bra mycket bättre. Så när du säger fängelse så känner inte jag igen mig. Och heller, det här är inte vakt och det här är kriminalvårdspersonal. Och vi har ett trevligt utbyte. Jag är trevlig mot dem, men de har vårdinställning mot mig och jag respekterar deras yrkesliv och val och... Ja, det är bra. Ja, det sitter två kriminalvårdare i lokalen här, för du får inte ta emot obevakade besök. Varför röstade du då på Sverigedemokraterna och Nationaldemokraterna? Jag bara kastade in en röst av protest, kan man säga. För att, det var bara det. Rent slentrianmässigt. Du säger en del förhör och sånt och sa i förundersökningen sen att du ville straffa kriminella. Hur logiskt är det att begå grova kriminella handlingar själv? Återigen, de kriminella levde på skattepengar. Och det gjorde, det har jag också gjort. Alltså det här är ju... När man inte håller med om lagen så kan man inte definiera språket som du gör, att det är så här och inte så där. Utan då kan vi inte hålla med om språket ens. Så att... Språket fungerar. Man måste komma överens om hur språket ska definieras. Utan lagen blir det som du definierar den. Ja, precis. Man kan ju inte erkänna makten, och därmed så är makten
nullified, alltså om inte det gjorde. Gäller inte. Olagligt. I ett förhör så säger du att du tycker att det är obehagligt att vistas i den miljö som samhället erbjuder. Mm. Vad är det som är obehagligt? I mitt fall så är jag synnerligen känslig och har tyckt att in på arbetsmarknaden så var det mekaniskt och jag sitter hellre och spelar min gitarr. På skattebetalarnas bekostnad? Ja, det är ett val. För att alternativet var ett mycket sämre liv. Och är det så att människor vill betala eller underkasta sig den betalningen, så har jag valt att då får de betala för mig. För att återigen, håller man inte med så kan vi inte hålla med om vad friheten är och vad fängelse är. Det är inget fängelse för mig. Nej, du trivs här helt enkelt. Ja, yeah, samtidigt vill jag inte bagatellisera människors lidande som jag har förorsakat. Utan det är så är livet. Människor håller inte alltid med. Man kan underkasta sig, så får man vissa saker. Men jag tyckte inte att det gav mig tillräckligt mycket. Du sa att du inte vill bagatellisera det lidande du har orsakat. Betyder det att du är ångerfull i några fall? De här morden, mordförsöken och så vidare. Jag tittar inte tillbaks. Jag tittar inte framåt. Jag lever här och nu. Det är ett för dig föreslaget begrepp, det här med ånger. Och det är ju baserat på ett förtryck i sig att min far som var kraftigt negativ mot skattetrycket i Sverige och att man ska ta in människor som inte kan upprätthålla lika fungerande samhällen. Och så det är ju ett annat förtryck. Det är ett annat lidande. Och det man säger så här, man kan rädda så många människor ombord på en livbåt så att den sjunker. Eller så kan man rädda så många så att den håller sig flytande och så kan få någon fatta något tungt och hårt beslut att nu kan vi inte rädda fler. Och världen är överbefolkad och det finns många tolkningar, det finns ingen som har rätt, utan där och då så var den situationen så att jag gjorde vad jag gjorde och tog det priset så att säga. Och är du stolt över det du gjorde? Nej, jag tittar inte tillbaks. Men du vill ändå förklara varför du gjorde så, de här handlingarna? Där och då så var det en väldig livskvalitet. Det finns väldiga livskvaliteter i att inte följa lagen. Det är en frihet, det är en entreprenörsanda och det är en makt över sig själv. Och jag har ju varit ofostrad svensk, så att när invandrare var bråkiga så kommer från kulturer som var långt ner patriarkala, så de var mer snabba till aggressivitet och de skrämde svenskarna så att säga. För svenskarna har ju inte varit i krig så jättelänge. Men jag lärde mig att inte vara rädd och jag, det är ju en livskvalitet och det var en egenmakt. När du hade gripits så berättade du en del, samarbetade med de som höll förhör med dig inledningsvis och sen så blev du tystare och tystare. Ja. Yeah. Varför det? Vi behandlar inte språket på samma sätt. Deras yrkesliv var så pass tråkiga och mekaniska så att jag började sjunga istället. Ja, du satt och höll för ögonen och blundade och sjöng. Öronen, ja. Och sjöng, ja. Alltså öronen, ja. Vad sjöng du för något? Well, hey there, people, I'm Bobby Brown. They say I am the cutest boy in town. My car is fast, my teeth are shiny. I tell all the girls they can kiss my hiney. Och liknande. Mm. Varför den sortens sånger? Ja, det var andra också. Amazing Grace till exempel. Ja. Gillar du Frank Zappa?
Det var en låt som jag lärde mig sjunga inne på i pingisrummet. Så det var den enda låten jag kunde. Men i övrigt, jag tror det var mestadels Leonard Cohen och Paul Simon. Mm. Det var en möjlighet att skapa istället för att bara vara på en ett tråkigt förhör. Så bestämde, för jag var tvingad ner på förhöret, så då bestämde mig för okej, okay, de kan inte tvinga mig till att lyssna, de kan inte tvinga mig till att delta, även om min kropp i förhörsrummet med dem i deras tråkiga yrkesliv som jag uppfattade. Jag var upptagen och skapa inne på mitt rum, och så blev jag neddragen till förhör, och det är min protest att göra någonting kreativt med situationen istället, vilket jag gjorde. Och jag sökte även Guinness rekordbok försök, världsrekordförsök. 1 timme och 20 minuter har jag sjungit under polisförhör. Så att det visar på en viss humor och distans och kreativitet, frihet, de här sakerna som jag har nämnt tidigare. Du, i Skånska Dagbladet såg jag ett klipp. Refererar en terapeut som du gått hos, som ser dig som två personer. En med en uppblåst, pompös bild av sig själv, och en undertryckt, klen och liten människa. Normalt är i psykologiskt fall att de måste ha problem hos folk, annars kan de inte hjälpa folk. Och jag har många sidor och andra psykologer som har träffat mig, som jag sa 150-180 gånger, har sagt någonting motsatt. Det är då baserat på vilka signaler den personen skickar mig och som gör att jag svarar på ett visst sätt. Jag kan svara så, ja. Jag kan svara på en post. Jag kan också säga att med Kiki så satt vi och fällde tårar. Det var terapeuten alltså? Yeah. Eller en av dem? Ja, en av dem. Återigen, det var ingen terapi just, utan det var ett samtal bara som människor. Och där hade vi ett annat utbyte. Ja. Men om man tillhör makten och påstår för mig att nu är det så här, så behöver jag inte hålla med. Jag ska tala vidare med Peter Mangs om en liten stund. Ni lyssnar på 101,9 Radio 1. 101,9 Radio 1. Aschberg. Ja, vi talade om hur du ser på dig själv alldeles nyss. Är du på något vis smartare än andra människor i gemen? Nej. Men du tog dig rätten att straffa eller skada, mörda andra människor. Hur resonerade du när du tycker att du kunde ta dig rätten att göra det? Du har sagt att det var för av skatteskäl och hänvisat till Thomas Jefferson och så. Men det ändrade, kunde man ju räkna ut hur som helst att det ändrar ingenting i det avseendet. Så frågan är hur jag kunde... Hur du resonerade när du valde dina offer i tron att det skulle förändra samhället på något sätt? Nej, så inte. Jag ville inte följa lagen. Jag ville... återupprätta det lidande som de har utsatt mig för, och mina kamrater som alla vet hur de ska prata fina ord om Monkotus jättebra, så flyttar de till trygga Hällviken, Svedala, Hör och Falsterbo. Jag ville göra uppror där och då. Jag hade mycket, som jag sa, frustration från att arbeta jag vistas på arbetsmarknaden, och jag tyckte det var frustrerande. Så jag var en frustrerad människa när jag var insatt i från början. Och detta var mitt val. Och sen var det, försökte jag få det att fungera i samhället. Att det skulle vara meningsfullt för mig. Men när det inte blev det, så valde jag att låta allting falla där det föll. Jag spekulerar sig att du... vill du bli berömd för det du gjorde? Det stämmer inte. Det finns aspekter av att sitta här med ett namn.
människor kommer hit, pratar med mig och så beröm, nej, det är i så fall en feltolkning. Det finns aspekter i det kändiskap som jag har, eller ökändiskap om man ska uttrycka det. Det finns aspekter. Du är väl mer ökänd än känd, va? Mm. Men återigen, det är en mediesituation som benämner det ena som ökänd, och andra människor har andra åsikter. Media är en separat organism liksom, som har en agenda. Vad är det för agenda? Ja, att definiera hur det är. Det går inte egentligen att definiera hur det är, utan det finns aspekter i alla synsätt. Och, men håller man inte med om lagen så är man ju upprorisk. Och till skillnad från att vara brottsling, då håller man med om lagen, men man följer inte den. Men så du menar att det är inte brott som du är dömd för, eller hur menar du? Nej, jag menar att man behöver inte erkänna lagen. Och det är det som Declaration of Independence handlar om. Det står consent of the governed. Menar du att det var moraliskt rättfärdigt, att det du gjorde var moraliskt rättfärdigt? Nej, eller hur menar jag har inte sagt. Jag har sagt att människan gör uppror med jämna mellanrum, och ju mer makten centraliserar, och om vi säger partierna likriktade och överstatligheten tar över, även om det kallas demokrati, så behöver det inte vara funktionsdugligt. Och jag vill inte följa lagen. Vilken makt hade de två människor som du mördade? Ingen. Ja, det finns ju... Det är ju... Frustrationen skulle ut ur mitt system. De hade ingen makt alltså? Nej, det var inte makten du gjorde uppror mot? Nej, KS hade ju pengar, va? Och så... Det var ju, om vi säger, man kan säga det som en makt. Men jag skulle ha hans pengar, för jag ansåg att de var mina. Jag ansåg att det var mina föräldrar som hade... Ja, för efter att han mördat honom så gick du och tog ut pengar i bankomaten. Ja, sen kom jag tillbaka. Och Therese West Persson? Det var snarare... ja, man måste ju hålla det igång, så att säga. Det upproriska. Annars, som jag sa, så har man inte nerven. Så att det var Safer som var målet, men det var hon som avled. Och det var mitt val. Ja, det var ditt val. Var det någonting du hade resonerat om, eller är det här en efterhandskonstruktion? Nej, det kan ju ske när hon sitter där, så ser jag att hon är med honom, okej. Okay, och då finns det risk att hon är åker med, och då var det mitt val att så skedde. Hade du velat bli stoppad tidigare? Nej. Jag förstår att den uppgiften har förekommit någonstans, men det är andras tolkningar av situationen. Och jag är väldigt svår att förstå, i och med att jag inte klart definierar vad som jag sa till dig. Jag kan se det så här och jag kan se det så där också. Jag har spelat afrikansk musik och jag har arbetat som vårdare. Inget problem. Men sen har jag visats inom områden där jag har varit mindre begåvad. Så jag vill säga det igen, att jag identifierar att jag är inte allra bäst av alla, inte alls. Utan jag har god kompetens inom vissa områden, och vissa områden har jag brister. Och det handlar om min läggning. Jag är inte speciellt social eller team player eller så här, spindeln i nätet och så. Det var där jag inte var duktig, helt enkelt. Mm. Tror du att det finns flera människor i samhället som skulle kunna upprepa det du gjorde, mer eller mindre? Jag hoppas att det inte finns det. Jag har hittat ett alternativ här inom kriminalvården. Ett alternativ som är relaterat till att det är det enda stället som jag hittade i Sverige där jag kunde leva utan att måste likriktas in på arbetsmarknaden och utbildningssystemet. Man ska upprepa vad man har hört.
Och det handlar inte om åsikter just. Så jag önskar, jag ska säga till dem i så fall att det finns... man behöver inte definiera sig som svensk och vara stridisk även om man inte håller med makten. Man kan frångå den definitionen och så kan man, vad jag gör, försöka stilla mitt sinne och lyckas bra med det. Jag försöker skapa, jag lyckas bra med det. Det ger väldigt mycket. Vi spelar tillsammans, jag och personalen. Och det finns... det var ju definitionen som var given till mig av staten, jag vill säga. Att de sa att jag var svensk och ska värna om Sverige. Så alltså var jag dissident efter att jag kom hem från Amerika. Och det var makten jag inte erkände. Och, men man kan transcendera, man kan lämna den identiteten och bara stilla sinnet. Och ja, det är en hel... Hela dygnet runt så går all tid går åt till dig. Mm. Det öppnades en dörr här. Vi ska se vad det är. Men vi tar en kort paus. Det här är Aschberg på 101,9 Radio 1. 101,9 Radio 1. Aschberg. Jag sitter med den för två mord, 8 mordförsök och en rad andra brott dömde Peter Mangs på ett högsäkerhetsfängelse någonstans i Sverige. Det sitter också några kriminalvårdare här därför att Peter Mangs får inte ta emot obevakade besök. I dagens tidning, jag vet inte, läser du tidningar? Nej. Ingenting. Så har Expressen avslöjat en del om sådana här näthat och sånt. Jag har läst tyska Stern, det är så jag känner till Bengt Breivik. De gjorde en intervju med hans far som var diplomat i södra Frankrike. Mm. Så det är så jag känner till Breivik. Men ja, fortsätt. Mm. Jo, jag vill säga att här idag så ser de vad folk håller på nätet där de hotar med. De ska mörda folk här, någon militär som skriver. Det är ju sådana här kommentarsfält. Mm. Han har skaffat bilbåge, han ska... Så han har ungefär samma ideologi som drev dig. Ungefär samma. Han ska, om han ska spränga sig själv som självmordsbombare ska han ha en kraftig A-bomb, alltså atombomb och så vidare. En annan, en man i 60-årsåldern här som är medlem i Sverigedemokraterna har skrivit att det följande. Det kommer i en inte allt för avlägsen framtid att krävas ett antal hundra svenskar spridda över hela Sverige som lik Breivik tar på sig en uppgift och därmed accepterar att vistas resten av sitt liv i fängelse och så vidare. Det är väldigt mycket hot om våld mot människor och så här. Var du påverkad av något sånt här på de forum och så där du satt när du nätsurfade? Nej, jag var påverkad av att gå ner på gatan i Malmö och bli illa berörd av vissa invandrargruppers oförmåga att bete sig. Tror du att det här, vad tror du att sånt här har för betydelse i samhället idag? Jag råder de människorna att inte göra så, utan att stilla sinnet istället. Varför det? För att det är en livskvalitet. Den här stridiskheten som de uppvisar, det är ju en frustration och det är en okunskap. Man kan fjärma sig från det och acceptera att så är livet, så är världen och ja. När du började få de här tankarna på att du skulle straffa eller göra uppror eller vad du kallar det. Inte straffa utan bara precis. Ja, göra uppror, vad vi nu kallar det. När någonstans bestämde du dig för att gå från tanke till handling? Vad var det som fick dig att tippa över? Så att jag kom hem till Sverige från Amerika och det var tre Rosengårds individer som skulle stjäla en bil ner i Gånglöshögens garage. Och där tänkte jag att de skulle jag vilja döda. Och sen började jag fundera på hur man gör så och hur man slipper undan med det. Och det blev ett intresse där med teknikaliteten. Liksom
var det en kamera 10 meter bak eller var det inte en, var det en granne eller var det inte en? Och hur kan jag undvika det ena eller andra? Hur ska jag maskera mig så att ingen känner igen att det är jag till exempel? Mm. Sen tränade du då på, för du var rädd att bli nervös, va? Nej, jag var inte rädd, utan det var ju, det är ju dysfunktionellt att vara nervös. Man missar skott och man mår inte bra, utan jag tränade lugnet så jag kunde skriva till verket. Hur tränade du det? Genom att gradvis bygga upp det. Jag började med att repa bilar som tillhörde invandrare, och jag såg att de hade tagit lån på banken och fått köra omkring den här bilen som de inte ägde. De kunde inte äga den, de skulle visa upp vad de inte hade i och för sig. Men utan ge skenet att de hade råd att köpa den här bilen. Och det tyckte jag var en dålig miljö, att det ska tävlas. Det fanns liksom ingen samhörighet med, i samhället där jag bodde i Lindängen, utan de skulle visa upp att de hade råd att köpa en tysk bil. Men det var banken som ägde den. Och så jag byggde upp genom att repa bilar. Det var där jag började, så kom det adrenalin på slag. Och så, men så lärde jag mig att eskalera. Luftpistol, laddad, oladdad, pistol, oladdad, sen laddad. Bygga upp den gradvis. Du hade någon slags väst också där du hade med dig kniv och plats för vapnen. Och det var sista månaderna som jag köpte den, sista året. Mm. Hur ska samhället agera för att stoppa sådana som dig? Inte komma fram till att vissa partier är mindre demokratiska än andra, utan att acceptera att vissa människor tycker sig, vissa människor tycker så, vissa människor vill ha mångkultur, vissa vill inte ha det. Och samhället, sist och slutligen så förgår ju alla samhällen, de upplöses i revolution som övergår i någonting annat. Så det här är ju en process utan slut. Men vad menar du med att acceptera de som inte vill ha mångkultur? Vad är det samhället ska göra då? Ja, det här näthatet som du visar upp, det är ju, det kommer fram där som en frustrerade människor som inte i övriga vardagslivet får lov att säga vad de vill. De får inte den frid som de vill ha, att gå ner för gatan utan att bli trakasserad för man är svensk. Det som ligger bakom det där hatet. De får väl säga vad de vill. Ja, det blir ju komplikationer, va? Det finns en politisk korrekthet, man ska säga vissa saker. Och om man säger sin ärliga mening så blir det problem. Typ, jag har förstått att någon inom utbildningsväsendet har sagt att man får inte säga neger numera. Det är viktigt, tycker du, att man ska få använda nedsättande uttryck. Det är du som säger att de är nedsättande. Nej, jag frågar dig. Jag kan förtydliga det. Är det viktigt för dig att man ska kunna tilltala folk på ett sätt som de uppfattar som nedsättande? Nej. Ja, det är en annan tankebana. Jag bara säger att människor är frustrerade och det kommer ut i såna här uttalanden bakom en relativ anonymitet. Jag själv blev utsparkad från politiskt inkorrekt på grund av att jag tog fram adekvat och med källhänvisning Israelkritik, och då skulle de ju vara väldigt så här sverigedemokratvänliga, så att de tillät inte någon Israelkritik. Jag noterade att när Sverigedemokraterna gick framåt i mätningarna så var det precis efter de hade slått upp en stor front mot islam och förklarade den som en inre och yttre fiende. Därefter så tog de parti för allting som Israel gjorde och därmed klippte de banden till sitt bruna förflutna. En sån här diplomatjargong där man ska få det verka som man är rekorderlig.
Vilket parti tycker du är bäst idag? Jag har ingen kontakt med de här partierna. Nej. Varför ställde du upp på den här intervjun? Flera skäl. Lite variation. Jag har inte varit i den här lokalen för. Och sen så har jag haft positiva erfarenheter och besök tidigare. Så det är variation. Och, det, och jag tackar dig för att jag får lov att tala i ditt medium. Så det har vi med det att göra. Du har väl inte lyssnat på mitt program, men rätt många saker av det du säger, det är sånt som en del av dem som ringer in säger exakt samma sak. Mm-hmm. Det slår mig faktiskt. Hur menar du då? Jo, precis samma resonemang. I flera fall. De varierar ju. Folk har ju väldigt olika åsikter och det är ju en del poäng med detta program. Hur länge kommer du, tror du, att sitta så här? Jag lever här och nu. Och det jag har inga tankar på att vara där ute. Jag är fullt upptagen. Mm. Du är dömt till livstid. Kommer du, tror du, någon gång att försöka få det tidsbestämt? Jag har nyligen skrivit papper till ledningen om att det beror på vilka mina valmöjligheter är där och då. I Sverige så har jag varit tvungen att vara på arbetsmarknaden. Och vet, vi har pension och vi har såna här saker. Eller om jag kan försörja mig själv. Om jag kan försörja mig själv och ha någon meningsfull uppgift så kan det vara aktuellt, ja. Men i övrigt så är det mest sannolika att jag dör när jag är 72 av prostatacancer. För det fick min far. Är det något annat som du tycker är väsentligt? Något som du tycker att jag har missat att tala om? Nej, jag bara tycker att det är bra här. Och det är det bästa för mig i Sverige hittills. Och jag hoppas göra mycket mer med min verksamhet här. Jag har skapandet igång och inspirationen och lugnet. Och vi spelar, vi har planer att skapa mig ur den här situationen. Skapa vad då? Ja, om jag skriver en bok, om den blir läst och någon kommer hit och så kan man bygga upp kontakter och i någon annan riktning, och då har man att göra det med meditation och transcendens i huvudsak, som jag försöker nå, utöka kunskap i, men även musik. Jag har även musikkontakter. Så det är bara det. Buddhistisk meditation, har du någon? Är det någon slags lärobok eller? Ja, jag har läst väldigt många böcker och det är en som jag lär mig, och jag finner stor mening i att leva så. Mm. Du lär få gott om tid att ägna dig åt det. Det är mitt val. Då avslutar vi intervjun. 101,9 Radio 1. Aschberg.